girls don't have? Och så var det där jag trampade. Och den där. Mest den. Du är så väg ner. Kan du lösa ner tack? Men mamma är ju där. Se hur långt ner jag kommer. Det finns två vägar. Var går det? Vänta. Jag är osäker här. Vi ska gå känna.